You go ahead. Låt bli och brottas, katt. Ta det lugnt. Aj. Är det för någonting i flaskan där? Kaputt. Vad heter det? Kaputt. Kaputt? Mm. Hur gammal är du till där? Jag är 90 år. 90 år? Mm. Vad gammalt. Sjung någonting då.
Kan du några ord på en? Stå här. Hej då.